don't. Ah! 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 Oh, don't. Don't. Shoot it. Et. Go. Et. Fyra. Pedantisk med linjen. Ja, men det är, tanken är att man ska åka hit. Så det är ju verkligen fokuserat. Ja, 75 grader. Ja, helt rätt. Det var jag med. Men bara så ni är medvetna om det. Tanken är att hitta tillbaka. Så är det i all kontroll. Jag tar! Sista fem minuterna, tänk att vi börjar äta.